Åh, jävlar! Alltså, den är så stor. Jag vet inte ens om jag törs det här. Fan, nu kommer vi tippa in vatten också. Ja, men... Åh, den är så jävla tung! Jag vill ju veta vad jag ska säga. Vad ska vi göra idag? Så, tjena sig igen. Tjena koppar, gummor. Idag har vi lite fiske. Här är vår nya lagkamrat. Tjena, dödskillen. Han är lika farlig som den gamla. Ja, livsfarlig. Idag tänkte vi att vi kör fiske. Vi ska fiska. Vi ska fiska med dessa. Vad är det för något då? Det här är mina helt egna hemmagjorda gummibeten. De är gjorda med kärlek. Jag har gjort dem själv i söket. Borre. Vi ska fiska abborre. Vi är ju med i både gäddabstinensen och borreabstinensen, det vill säga fisketävlingen som vi har på podcasten. Så idag tänkte vi att vi ska ta... Sitt ni i båten. Att vi ska ta och fylla papperna med massa fina fiskar. Och vi ska ta dem på dessa, icke-namnade, namnlösa. Mm, de kanske har ett namn nu, för imorgon släpper jag en video om det. Så vi får se, de kanske har ett namn, i så fall klipper jag in det här. Men i vilket fall som helst, vi ska ut och fiska abborre. Kanske dra en gös eller två. Liten sjö. Elin kommer få ha GoPro'n idag, så ni får tyvärr höra hennes ljuva stämma. Jag ber om ursäkt för det. Men vi ska fiska och så går vi igenom lite hur vi fiskar, var vi fiskar och så vidare och så vidare. Då ses vi sen. Jag tror att jag vill ha ditt spö. Ditt spö ser mycket mjukare ut. Ja, mycket skönare. Oj, oj, oj. Det där är alldeles för hårt. Jo. Nej, ja, det var det i början, men sen jag lärde mig till kompet så älskar jag. Nej, åh, det här är smutt. Nej. Jo. Åh! 100%! Nej, det var fan dubbel. Jävla serieglädjemördare. Du är ju slacklina. Då känner du inte om du får fisk, pappa. Så många gånger du har sagt till mig. Du kan inte ha slacklina. Jag måste kolla det för lönnen. Jaha. Okay. Nej. Mm. Nej, det var nog stenbotten. Men jag har lovat mig själv att jag ska ha mothugg nu. Nej, det är stenarna. Nej, det är nog på samma ställe. Bara att båten flyttar sig. Ja. Nej. Nej, det tog det. Hela hiten. Jag har ingenting kvar. Nada! Nej, men jag sitter gärna på din. Men... Såg du inte att det satt en liten fisk på? Nej. Den lossnade precis när jag slängde ner den igen. Fisk. Jo, okej. Det var i alla fall en fisk. Okej. Oj. Nej! Oj, oj, oj. Akta picknicken! Va? Yes! Bra jobbat, killen! Tack så jättemycket, den lilla kuldiga. Ska du rigga den på tävlingen? Nej, vi tar större sen. Nej, jo, lek då klar i alla fall. Dagens första. Åh, vad det är, Benny. Snyggt, farsan. Tack. Känns det skönt? Ja. Ja, tyvärr bra. Vet jag inte hur känslan har känts, men... Där, ja. Vad skönt, den filmade redan. Nej, jag satt... Ja. Oj, oj, oj. En fin fisk, eller? Det är den finaste jag har fått idag. Den är inte så livlig. Den görs. Nej, var det stenhårt hugg, eller? Klart oklart. Jo då. Någonting kralligare borde vara. Den görs. Nej, den görs. Hava den. Jag har fått den. Oj, den är fin. Hello. Snyggt. Tack så bra. Vilken jig var det? Blue moonshine. Midnight Mille. Ja. Låter så jävla med moon. Nu tänker jag akta min picknick. Fan vad äckligt.
Ja, den har hängt i vågbåten hela. Jättesnuskigt var det. Usch! Det kan vara lite björkbollen och grejer. Lite. Vad händer, Benny? Ja, det är skitkul. Jag älskar att fiska. Han ska med. Susie? Här är den. Han vill pussa på dig. Hallå. Ja, nu släpper jag han. Ja, hej, hej. Snigelsnail. Åh, fast. Bra. Nu ska vi ha en gädda också, så har vi en hattrick. Men jag, nu får jag inte registrera något ändå. Nej, men du får fika vidare. Åh, fan vad äckligt det var när det var sån en sumprunk i vanten. Fan vad äckligt. Ja, fy fan vad äckligt. Förstår inte att du inte tömde den först. Nej. Det kan ha varit det största jag som jag har fått. Varför kollade vi inte det? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag har på. Ja, men vi tar en större sen. Okej. Okay. Kommer fiskan. Nej, men vänta, jag måste ha keps på den. Här är man borre. Nej, fan en gädda. Vad gör du? Jag fiskar. Jag fångar fiskar så jag får mig åt tävlingen. Så. Kabeln till elmotorn ger du fasen i, unge man. Den här ger det bra. Ger det bra. Ger det bra. Tack. Mm. Så. Hej, hej. Yeah. Du ser tafatt ut. Jag vill inte dra det på mina kläder. Han har varit till att ge den vägen på mig. Okej. Ja, det vore kul om någon annan än jag skulle kunna få fisk i båten också. Jag har ju fått target species. Speedy Gonzales? Ja, Speedy Gonzales. Speedy. Vi byter plats. Va? Den här var ju precis börjat leverera. Ja. Dags att byta. Jag skulle vilja dra en så här. Skipping. Under det där trädet. Ja. Ska jag prova? Wow! Vad säger du om dagens fiske då? Är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Lite missnöjd. Mm. Jag är nöjd för att jag har fått fisk. Jag är missnöjd för att det är abborre vi har fiskat och det är inte abborre vi har fått. Nej. Jag har... Ja, men då kan det bara gå bättre. Så är det. Men först ska vi se till så att lillman får kissa. Vad säger du? Ska vi ta... Vi hoppar i land. Ja. Kissa lite. Det kan vi. Sen tar vi lite lunch. Du har ingen tamp. Nej. Fortfarande. Men du, Benny, har du björnat i båten eller? Jävlar vad det luktar. Nej! Stopp, man får inte äta på spön. Alldeles speciale. Mycket gott. Trevligt. Vi tar bara en sån här nu och så tar vi en till sen i så fall. Klockan är 14.03. Ja, det går inte jättebra. Det går inte jättedåligt. Men det går inte heller superkul. Vad gör vi nu då? Nu står vi här och nöter och nöter och tuckar och tuckar. Vi har hittat jättemycket fisk. Och jättemycket fisk vill inte ha mat. Vi fuskfiskar gör vi. Ja, nu gör vi det. Jag har gjort. Det går sådär. Det är dåligt fuskfiske på det här stället. Vi ska testa en kant här borta. En liten grässtruktur. Gräskant som går ut från land. Typ 15 meter. Per sekund. Ja. Och kilometer i inhower. Som man kan se här, det är fisk. Ta med fan, överallt. Ingen vill äta. Vi har bytit och vi har bytit och vi har testat annat och vi har... Nej. Inga bra fiskar idag. Vi kör gräskanten där vid den. Och sen kör vi
Sen slott. Igenom hålet. Dit ska vi. Nästan upp i träden. Vad sa du? Upp i träden. Vi bryter för rapport. Nej men tjena, hallå! Det är dags nu igen. Ska du följa med hem eller gå? Oj, oj, oj. Nu ni. Nu händer det grejer här. Shit my god! Den är skitstor! Oj. Ah. Jävlar. Nu har alla hört att jag har en gös på typ 20 kilo. Fan, jag vet inte vad jag ska göra av allting. Åh! Oh. Mamma måste rensa lite här så vi kan få upp fisk. Den är skitstor. Det är fan den största gös jag har sett. Och då har jag sett 4 stycken. Fattar du hur stor den här är, Marsan? Jaha, du mäter väger sådär? Ja. Åh, jävlar! Titt på han! Nu ska vi se. 7,01. Ändå ganska bra, va? Ändå väldigt bra. Nu den här även vill jag ha en handske till, annars så kommer jag nog... Nej, men den har inga vassa hjälbågar och grejer. Det skiter jag i. Det är asäckligt att få skit på fingrarna. Nej. Det, annars tänker jag... Kasta jag tillbaka också. Ja, gör du det? Nej, det var... Nej. Alltså, den är så stor. Jag vet inte ens om jag törs det här. Vilket jävla monster! Du, han skulle fan i mig kunna äta upp mig. Ja, men bägge. Du... Oh, han fanns botta! Nej, skärp dig nu, Elin. Nu tar vi han. Shit, my god! Alltså, fy fan! Ja, jag förstår att du gäspar. Shit. Fan, nu kommer vi tippa in vatten också. Så. Har du den? Och sen håller du fingret. Shit! Okej, vad typ... Lägg ner den. Lägg ner den. Stanna. Ja. Han är fan sugen på att äta upp mig. 79, 78. Du, nej, han är fan uppe på 79 på tippen här. Kolla. Mm. Oh. Ja. 79 centimeter. Oh, ta ett kort. Ja, men... oh, den är så jävla tung. Du, den här jäveln kommer att vilja äta upp mig. Hur känns det? Den är astung. Nu måste vi släppa tillbaka han. Ja, släpp den då. Vänta, släpper vi han då. Huvudet först. Huvudet först? Ja, syrechock. Du skakis. Vad fan hände? Grattis, älskling. Åh, jävlar, du. Vilket jävla monster. Kan du ta en bild och skicka till våra barn, eller? De kommer bara, shit, vilken jävla morsa. Okej. PB på gös. Du, ja. Den där andra gös. Men den kan fan slänga sig. Jag sa ju det. Det gjorde inte så mycket att vi vägde den. Att vi inte vägde den. Hur känns det? Det känns gatt. Grattis. Misstänkte att jag kommer bli sviken när jag ser bilden. Hur liten den är. Mot hur stor den faktiskt kändes. Men 79 centimeter görs. Det är skitstort. Vad är ditt bästa? 87. Fan, det är ju egentligen det viktigaste att slå. 7 minus 1,5. Ja, det är 5,5. Det är väl ganska så skitstort, eller? Aldrig, det var aslite. Vilken besvikelse. Från 7 till 5,5. Nej, det är inget fiskar inte görs, det är skittråkigt. De var asmå och känns som jävla monstren. Hej då, bloggen. 5,5 kilo gös, så var det 7 med vågen. Så ska man plocka bort lite kilo. Då blir det bara 5,5 kvar. På ett jävla jättemonster som borde väga typ 20, kändes det som. Nej, hörni. Inte nice. Men hörni, det är rätt rart ute. Oj, oj, oj. Sparka vi måste undan ta en bild. Jag tror att jag började filma nu också. Nu vet jag inte riktigt. Det kan ha blivit. Det är lugnt. Men... Benny, oj, han ligger i Bennys vattenskål. Dagens största. Så nu kan vi regga en fisk till borrabstinensen i alla fall. 30 centimeter tagen på en 6 centimeter.
Åh! Ja du, vi släpper den. Då tar vi en till, Penny. Här på det! Fiskjävel nu då! Nu ska du bara försöka. Oj, du har ett jätteskatbo ju. Jag tycker om fåglar. Ska jag hjälpa dig eller? Nej! Nej. Jostan, vad har du vi då? Du behöver inte ha handsken. Men alltså det är så äckligt. Jag vill inte ha det på mina fingrar. Jaha. Åh fy vad äckliga iglar det var på den. Här har vi den. Gös nummer 2. Oj. Här då. Susigt. Är den längre än den... Nej. Fast det är 3 stycken man ska ha. Ja, du hinner innan oktober. Ja. Ja, okej, vad har vi här? Dagens längsta och tjockaste borre. Tjockaste? En 32a som inte har lekt ännu. Klotrund. Den är fin. Tog på en silvrig sak som inte ens finns i shoppen. Kanske får fixa det. Trådlösa mikrofoner är superbra. Men inte när man doppar handen i silikon, men inte när man har filmat en hel dag och batterierna dör. Så det blir ett litet outro här i Snickerbo istället utan Elin. Grymt fiskat av Elin. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Magisk dag på sjön med Elin och lille Benny. Det här är väldigt länge sedan vi spelade in. Så han har ju vuxit till sig lite, nu är en stor kille va. Betorna som används finns i webbshoppen. Vi avrundar här. Ha en fin dag allesammans. Tjingling.